Då har vi det stora nöjet att hälsa er alla riktigt varmt välkomna in från Slasken i Uppsala. In i värmen i Livets Ords kyrka och till 2019 års version av våran julkonsert. Vi är så glada att ni är här, oavsett om det här är din hemkyrka eller om du är här som gäst, kanske till och med för första gången. Vi är väldigt glada över den här konserten som vi har gjort i över 20 år. Den är baserad helt och hållet på volontära insatser från musiker och sångare och aktörer. Och vi hoppas verkligen och tror att du kommer att få en trevlig och stämningsfull kväll. Vi har ett litet speciellt öppningsnummer just den här konserten. Och det gör att vi behöver stänga dörrarna nu i några minuter. Så tyvärr måste vi blockera eventuella senkomlingar för vårt öppningsnummer. Och sen så med ett extra varmt välkommen till dig så skulle jag vilja be om största möjliga tystnad. Allt börjar långt innan jorden var till. Skaparen valde ut ett folk. Ett folk som genom tiderna skulle stå samman utifrån ett löfte som de fått. Ett löfte om någon
som skulle rädda dem från deras lidande och föra dem tillbaka till den Gud som de lämnat. Tusen och åter tusen år hade detta folk vandrat tillsammans. Lika länge hade de förföljts och blivit utstötta från sitt land Israel. Det heliga landet, dit Gud en gång förde Abraham. Landet där Messias, räddaren, skulle träda fram. Shepherds bowing in the moonlight, angels dancing in the night sky. Can you believe it? Can you believe it? Mary smiling at the manger, tears spilling on the Savior. Can you believe it? Can you believe it? To us a child is born. He is the chorus to every song that we were born to sing. He is the rhythm of your heart, so let the beat begin. So glorious, he's glorious. Glory, this is God. He is the miracle of our love, so let the beat be free. He is the wonder of the world that we have never seen. Gud hade gång på gång räddat sitt folk från dess fiende. Och efter årtusenden av förföljelse och motgångar ber folket om en kung som ska regera över dem. Deras Gud ger dem konungen. Den största av dem var David. Herdepojken som räddade en hel nation. Men någon skulle komma som blev större än alla dessa kungar. Och också den kungen skulle vara en herde för många. Allt har sin tid. Det finns en tid för allt som sker under himlen.
och så var tiden inne. Allt vad folket fått höra genom generationer, fullbordandet av profetiorna om räddaren, en konung komma skall. Vår berättelse tar sin början i ett litet land, i en liten stad, hos en ung kvinna i hennes grannskap. Nyheter från högre ort var på intåg. Praise the sign, praise the sign to him.
En mörk morgon lyste Nasaret upp på ett himmelskt vis. Gud hade sänt sin budbärare till jorden. En ängel var på väg till Maria. Och ingenting skulle någonsin bli sig likt igen. Maria, du är kallad och utvald. Redan innan du varit tillsammans med Josef, din man, kommer ett liv att skapas inom dig. Ni ska tillsammans vaka över och vårda detta barn som kommer bli mänsklighetens räddare. Detta var det budskap som ängeln kom med till den unga kvinnan. Josef fick också ett änglabesök. Stå vid Marias sida, Josef, och var en far till hennes barn. Detta barn är heligt. Det är räddningen för hela ert folk. Och ni ska kalla honom Jesus. Kom, kom med Manuel.
Kom, Emanuel, hade profeterna profeterat och folket ropat till Gud i generationer. Inte långt från den plats dit den store kungen skulle frambäras fanns några herdar ute med sina får. De var enkla människor som var natt låg och kikade upp mot himlen för att räkna stjärnorna. Samma stjärnor som Gud bett Abraham att försöka räkna. De väntade också på Messias, så som alla människor i Israel gjorde. Frågan är bara om de var beredda på vad som faktiskt skulle ske, snarare än de någonsin kunde ana. Från de fattigaste till de rikaste skulle de alla samlas kring denna händelse, som stannade upp världshistorien en kväll i Betlehem. Thank you.
sorrow and tell you about a cure. If you told me you can't fight the battle, this baby boy who won the war, the war is won by a baby boy. Maria och Josef gav sig av från Nazaret och den långa vandringen mot Betlehem för att fullfölja den befallning som kommit från de styrande i Rom. Alla måste ta sig till sin familjs hemstad för att skattskriva sig. Även de. Oh,
Långt innan Josef och Maria påbörjat sin resa var några visa män från dess fjärran land i östern överens om att något speciellt var i görningen. Universums härlighet och stjärnorna över dem visade att på en plats långt borta skulle månghundraåriga profetior gå i uppfyllelse. De bestämde sig för att bege sig västerut. Vart visste de ännu inte, men stjärnorna skulle leda dem rätt. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda. Och hon födde sin son, den förstfödde.
Hon lindade honom och la honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem i gästrummet. Thank you.
I samma trakt fanns några herdar som låg ute och vaktade sin jord om natten. Då stod en Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de blev mycket rädda. Men ängeln sa: "Var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba." Och plötsligt var där, tillsammans med ängeln, en stor himmelsk här som prisade Gud. Yeah.
Vi hegar satt på en ängenatt och vaktade våra får. Det lägst av jobben i Israel, vi är männen som ingen förstår. Men den natten skedde ett underverk som visades först för oss. Gud fadern själv i sin godhet tände ett frälsande blås. En ängel från Herren stod plötsligt här, skinande vit som snö. Han talade med en mäktig röst. Jag kan höra hans ord. Messias är född till denna jord. Enkelt lagd på krubbans strå, han är Guds mästarplan. Vi släppte allt, begav oss om till Betlehem på vår färd. Vi fann ett barn, hans far och mor. Vi fann en helt ny värld. Så hur kan du mäta ditt liv, min vän, i styrka eller makt? Hur mycket du fått och vad du gett? Ditt liv har en plan när du väntar med hela natten lång att höra din röst i himlens sång. Därför är hedarna runt dig här lyckliga nu som då. I nattens djupa mörker såg vi ett ljus uppstå. Den man som är mäktig och rik idag är fattig och ensam strax. Men lycklig är du som har funnit ut vad himlen har för dig, vad himlen har för Inte många bevittnade denna historiens största händelse. Men miljoner människor skulle komma att få sina liv förvandlade genom honom som föddes denna natt. En ängel ledde dit några herdar, för han som föddes skulle bli en herde framför andra herdar. En stjärna ledde dit visa och mäktiga män från österns länder, för han som föddes skulle bli en konung framför andra konungar. Den här natten gick profetiorna i uppfyllelse. Den här natten avtäckte Gud sin mästarplan. Att stiga ner till jorden som en människa. Att ge sitt liv som ett offer till försoning. Och öppna dörren till himmelen för var och en som tror. Gud blev människa. Ordet blev kött. Kristus hade kommit till jorden. Ett tecken Herren given, en jungfru föda skall. Guds son, fullkomlig Gud och dag, fullkomlig människa. En härlighet från himlen
du som alla ser. Ett hopp för dem som tar emot den gåva som han ger. Emmanuel, vår Gud är med oss. Och om Gud är med oss, vem kan vara emot oss? Vår Gud är med oss, Emmanuel. Så skall riket befästas och fri. Den Gud som såg din synd och skuld och gav ett offerlamm. Och ingenting på jorden kan skilja dig ifrån den kärlek som han uppenbarat i sin enda son. Emmanuel, Gud med oss, sjöng vi. Emmanuel, Gud med oss, står det i Bibeln. Jesus är Guds stora svar. Innan vi uppskatta och förstå ett svar så måste vi först formulera frågan. Innan vi kan uppskatta Jesus som lösningen måste vi först vara medvetna om problemet han kom för att lösa. Och för att sammanfatta så kan man säga så här att det hela börjar här uppe. När Gud skapar människan, inte en enda av oss är till av en slump. Vi är skapade, vi är älskade och vi är här för ett syfte. Att vandra tillsammans med den Gud som skapade och som älskade oss. Men nästa kapitel i vår historia är inte lika vackert. Står att vi gick alla vilse. Var och en av oss ville vandra sin egen väg. Och vi gick bort från den Gud som hade skapat oss och som älskade oss. Någonstans här inne trodde vi att vi utan honom skulle kunna bygga ett samhälle präglat av kärlek, av värme, av rättvisa. Utan honom som är källan till kärlek, källan till värme och grunden för allt rättvisa. Och så har århundradena gått och vi tror fortfarande att vi ska fixa det utan honom. Vi tror fortfarande att vi på något sätt till slut ska hitta den där koden som vi inte har lyckats hitta. För visst, vi har iPads, vi har elbilar och vi har Netflix.
Men moraliskt och etiskt har vi inte utvecklats överhuvudtaget. För 5000 år sedan var det krig. Idag är det fortfarande krig. 5000 år sedan fanns det kriminalitet och orättvisor. Det har vi fortfarande idag. Och trots att vi bor i ett av världens mest privilegierade samhällen så äter vi ångestdämpande medel som aldrig förr. Någonstans här inne vet vi att vi har tappat bort någonting som vi egentligen skulle ha haft. Och någonstans lever vi med skuggan av den där originalbilden inom oss. Och vi anar att vi borde vara en annanstans än där vi i själva verket är. Evigheten är lagd i våra hjärtan, säger Bibeln. Vi har allihopa en inre dragning, en inre längtan efter någonting mer. Vi kan inte fullt ut köpa tanken att vi bara är här som en liten eldslåga som flammar till under några år och sen försvinner in i ett evigt mörker. Vi vet någonstans på insidan att vi borde vara där och inte här. Och det är nu vi börjar skapa någon sorts trappa för att komma upp till den platsen där vi vet någonstans i våra hjärtan att vi hör hemma. Vi skapar religioner och livsfilosofier. Vi försöker med rikedomar och med status och olika sätt. Och vi försöker klättra upp, men vi faller tillbaka hela tiden. För ingen av oss kan bli god nog. Ingen av oss kan bli så ren och så äkta som vi vet att vi behöver vara för att komma tillbaka till Gud. Men det är här, min vän, som Gud skriver om hela historien. Det är här han iscensätter den största räddningsplanen som någonsin har ägt rum i hela den här jordens historia. Och han gör det på det mest otippade sätt man kan tänka sig. För din och min skull så begränsar han sig och tränger sig in så att han får plats i en liten, liten barnkropp. Och så kommer han till oss för att han vet att vi inte har förmågan att klättra upp för den där trappan. Så han kommer ner till oss på vårt villkor istället. Universums skapare blir en liten bebis som föds i en krubba och läggs i en krubba för foderdjur. Och här någonstans har du hans kärlek personifierad. Här någonstans så öppnar han sin famn för dig och säger: jag kommer till dig på dina villkor. Han kräver inte att du ska bli Gud, men Gud blir människa. Och det är evangelium i ett nötskal. Det här barnet växte upp och blev en man som först visar oss under 3 års tid vem Gud är. Genom att bota de sjuka, hjälpa de fattiga, ge hopp till de som inte hade något hopp och öppna vägen tillbaka till Gud. Och sen gör han det viktigaste som någonsin någon har gjort. Han dör på ett kors. Och den där mörka dimman som vi gick in i när vi gick bort från Gud, den tar han på sig så att du ska slippa bära den. Så värdefull är du för honom. Så viktig är du för honom. Och av alla fraser vi har sjungit under den här kvällen, alla vackra ord om julen och om Jesus, så kanske det finns en rad ifrån den här föregående sången som är viktigare än någon annan för dig här och nu. Så vad ska du då svara? Han kallar dig vid namn. Den Gud som såg din syndaskuld och gav ett offerlam. Och ingenting i världen kan skilja dig ifrån den kärlek som han uppenbarat i sin enda son. Du kan inte komma till Gud genom att bli god nog, men du kan komma till honom genom att be en enkel bön i ditt hjärta och helt enkelt bara säga ditt eget ja till honom där inne. Jag skulle bara vilja avsluta här ikväll innan vi lyssnar på de sista sångerna genom att be en enkel bön för dig som har kommit hit ikväll. Och be att den här julen inte ska bli en vanlig jul bara full av klappar och paket och julmat. Utan en jul när den där dörren i ditt hjärta får öppnas. Du kanske kom med en god vän som är kristen. Prata med honom eller henne om den här tron. Prata med honom eller henne om denne Jesus. Och ge honom en chans. För om Gud inte finns, då har du inte förlorat någonting. Men om han finns, och han finns,
då har du allt att vinna. Fader, jag tackar dig ikväll för att du älskade världen så mycket. Att du gav din enda son Jesus. För att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha ett evigt liv. Vi tackar dig Gud för att över hela kyrkan ikväll kanske det finns människor som för första gången här tyst inom sig öppnar sitt hjärta och säger ett ja till dig. Eller människor som en gång gick med dig och som kommer tillbaka till dig den här kvällen. Vi ber dig Herre, låt inte det här bara bli en jul i kommersens tecken. Full av allt det som bara till det yttre vill kalla sig för julstämning. Utan låt verkligen det här bli en jul när vi öppnar våra hjärtan och tar emot den största, vackraste gåvan ifrån himlen. Din son Jesus Kristus, född i ett stall för våran frälsnings skull. I Jesu namn. Amen. Innan vi avslutar här med att lyssna på kören som sjunger en sång till och sedan sjunger en julsalm tillsammans, så skulle vi vilja ta upp en kollekt. Det är en helt frivillig gåva, du behöver inte ge, men du har möjlighet att göra det. För några veckor sedan så drabbades ett av våra europeiska grannländer, Albanien, av en väldigt kraftig jordbävning. Många människor dog och många människor skadades. Väldigt stor fysisk förödelse skedde i form av hus som rasade samman, och Albanien har inte världens bästa, största och starkaste sociala skyddsnät, så just nu är det väldigt många familjer som plötsligt utan att ha kunnat planera och förbereda för det står utan hus och utan trygghet när julen kommer och vintern börjar komma. Och vi tänkte att vi skulle bara vilja ta den här kvällens möjlighet och ge dem en gåva. Vi har många församlingar som vi jobbar med och har möjlighet att snabbt ge en hjälpinsats som verkligen når fram. Inte minst till de fattiga och utsatta i Albanien. Och om du vill så skulle jag bara vilja uppmana dig och uppmuntra dig att ge någonting här ikväll. De flesta av oss här inne skulle kunna ge 100 kronor utan att det känns nämnvärt i kassan. Om du inte kan det så behöver du inte alls ge. Du kan ge en lägre summa eller ingenting alls. Men om du skulle kunna och vilja så skulle jag verkligen vilja uppmuntra dig att ge en gåva här och nu som kommer att gå rakt in i hjälparbetet för de drabbade av jordbävningen i Albanien. Om det är så att du vill ge via Swish så kan du använda numren här som kommer upp på muren. Vi kommer att skicka runt hinkar och du kan lägga i kontanter också om du vill det. Och sen så, om du skulle däremot vilja ge via ditt kort eller via ett inbetalningskort som du kan fylla in nu men skicka in senare, så gå våra mötesvärdar omkring och vifta med en liten lapp, och då kan du bara räcka upp din hand så pass att de ser den. Så får du gärna ta en sån här lapp med vilken du kan ge via dina kortuppgifter också. Allt som kommer in ikväll går oavkortat till att hjälpa de utsatta i den här jordbävningskatastrofen i Albanien. Under det att vi tar upp den här kollekten så får vi lyssna till kammarkören som sjunger en sång som heter God Bless Us Everyone. Och sen avslutar vi den här kvällen med julsalmen Kristus är kommen. Och på de två sista verserna så ställer vi oss upp i hela kyrkan och så förvandlar vi den här kyrkan till Uppsalas största kör som sjunger Herrens lov och tacksamhet över konungen som har kommit. Återigen stort tack för att du kom hit ikväll och välkommen tillbaka till Livets ord. Thank you.
Och till vår eminenta orkester för kvällen, ett stort tack. Till alla skådespelare. Till kostym, smink, scenproduktion. Ett stort tack till vårt ljud och ljus och till våra tekniker för den här kvällen.